Det finns egentligen bara ett enda ord som fångar känslan som jag bär inom mig idag, och det är ordet äntligen. Äntligen har vi lyckats skapa det som EU under snart 4 decennier har misslyckats med, nämligen ett gemensamt EU-patent, trots att vi alla har vetat hur mycket positivt ett sådant patent skulle kunna innebära för enskilda, uppfinnare, innovatörer, universitet och högskolor, små och medelstora företag, entreprenörer och så vidare. Vägen har varit lång och svår. I slutändan krävdes ett fördjupat samarbete mellan 25 av de 27 medlemsstaterna för att nå en överenskommelse. Men jag vill också understryka idag att dörren för Spanien och Italien, som fram tills nu har valt att stå utanför, står vidöppen, och de är välkomna så snart de finner att så vore önskvärt. Jag ser fram emot att de ska välja den gemensamma vägen i framtiden. Idag vill jag rikta ett särskilt stort och varmt tack till kommissionär Barnier för hans och för kommissionens outtröttliga arbete med det här förslaget. Och jag gläds tillsammans med kommissionären över att han är den som förde frågan i mål. Jag vill också tacka parlamentets 3 rapportörer, kollegorna Rapkay, Lene och Baldassare, som på ett effektivt och mycket konstruktivt sätt har lett parlamentets arbete. Och jag gläds över att jag har fått vara del av detta. Från den liberala gruppens sida har det alltid varit självklart att verka för framväxten av ett gemensamt europeiskt patent som ger enhetligt skydd kombinerat med en gemensam europeisk patentdomstol för tvistelösning. I framtiden ska det inte längre behöva kosta mer än 10 gånger så mycket att skydda en uppfinning i Europa jämfört med i USA. En enskild uppfinnare eller ett litet företag ska inte behöva försvara sitt patent mot intrång i parallella rättsprocesser i flera europeiska länder samtidigt, utan i en enda europeisk patentdomstol med gemensamma europeiska procedurregler. Och under den här processen har mitt syfte varit att se till att vi ska upprätthålla balansen i det europeiska patentsystemet och samtidigt skapa ett system utan onödiga administrativa bördor. Och vi har lyckats väl. Detta är en historisk dag. Vi har rest en hörnsten i arbetet med att stärka den inre marknaden i EU för att möjliggöra tillväxt och välstånd i våra medlemsstater under dagar som kommer. Och detta är oerhört viktigt, för vi måste våga se Europa bortom krisen. Jag säger inte att patentet är lösningen, men det är ett av många verktyg som kommer att säkra välstånd och framväxt, tillväxt i framtiden. Tack, herr talman.